Yes. Det jag tänkte berätta nu, det är inte de specifika övningarna i sig, utan det är mer att ta vad ni har, träna det när ni är hemma. Kommer ni till gymmet så låt fantasin flöda. Hitta olika övningar som ni kommer på själva om ni vill. För all träning är bra träning, så jag tänkte visa några stycken nu. Bara exempel på vad man kan hitta på. Med en slägga och ett traktordäck kan man träna överkroppen. Då står man och slår. Och så byter man sida. Och så slår man från andra hållet. Ni kan ju hugga ved eller vad ni vill där hemma. Ni kanske har en stor sandsäck eller liknande. Det här går ju att slänga runt med hur man vill. Ett exempel är att man kan komma ner, lyfta upp och sätta ner. Kom ner, lyft upp och sätta ner. Just den här lägger 45 kilo. Ni får ju lyfta er son eller dotter hemma i vännen. Slänga runt lite med sådär. Få ner en boll. Den här lägger 4 kilo. Då kan komma ner. Kasta upp på väggen och fånga. Upp och fånga. Träna armar, axlar, rumpa, lår. Kanske har tillgång till en bosoboll. Du kan ställa dig på den. Hoppa från sida till sida. Träna insida lår, rumpa. Även kondition. Det bränner ju fett så att säga. En sån här finns på vissa gym. Det behöver inte vara just den som är Bulgarian bag. Ni kan ju sy ihop någonting hemma och fylla med grus eller stenar eller vad ni vill. Lägg den på ryggen. Ni kan köra knäböj. Kanske lite bredare knäböj. För att komma åt insida lår. Ni kan köra utfall. Lite vad ni vill. Även upphopp. Väldigt bra för rumpan. Upphoppen kan även bli grodhopp där ni hoppar framåt. Här kan man också slänga runt lite hur som helst. Eller bara köra axlar. Så att hitta på vad ni känner för med den. Ni kanske har en boll med handtag. Ni kör utfall med vridning. Och fortsätter framåt vid det andra hållet. För att koppla in bollen också. Ni kanske sitter ner. Studsen från sida till sida. Också för att träna sneda mot muskulaturen i bollen. Så att mitt tips är att ta vad ni har, åk ut till landet, hugg ved, lyft stockar, släng runt era kompisar, gör vad ni vill. Allt kommer ge bra träning, jag lovar. Kör åt.